välkomna till GEG Swedens monter. Vi kör ett litet samtal här med Malin angående digitalisering i världen. Så välkomna hit och lyssna. Du har ju din egen. Så, kul att du är här igen, Malin. Vi fick ju förmånen att träffa dig på förra mässan i ett annat ärende, och ja, så vill vi ju prata lite kring det här temat som är för mässan, med det här med mellan skärmtid och samhällsansvar. Mm. Men för nya tittare, vem är du, Malin, och vad arbetar du med just nu? Jag heter Malin Frikman och jag arbetar som innovationsledare för Innovita skolan och Fox Academy, som är en del av Academedias koncern. Och det jag jobbar jättemycket med just nu är att få vår organisation och våra skolor att bygga upp den här professionsstyrda digitaliseringen. Vi har så otroligt mycket kraft i våra skolor, och vi vill ju verkligen liksom börja med innovationen från det lärare har sett, och sen skapa strategiska förutsättningar och möjligheter till att liksom få det att hända. Så just nu bygger vi upp en gigantisk lärarorganisation i Månad, eftersom alla våra skolor är utspridda från Kalix till Landskrona. Så allt behövs ske digitalt på ett bra sätt. Jag tänker att jag lånar den i alla fall. För temat på den här sättmässan 2024 är ju det här med skärmtid och samhällsansvar. Och jag vet ju att du har jobbat väldigt mycket med det här, och du har funderat mycket på det, och du har läst mycket. Och det är ju ett ämne som upprör många. Det står i media, alla har synpunkter på det, lärare, föräldrar. Och hur ska man hantera det? Hur ska skolan hantera det? Vem ser felet? Vem ser ansvaret? Det kommer många frågor på en gång här. Men jag vet att du har många tankar kring det. Är det så att vi måste välja? Definitivt inte. Alltså jag tänker att vi klarar av att tänka två tankar samtidigt. Och grunden i allting i livet är ju lärande och kunskap. Så för att kunna hantera detta så behöver vi en adekvat digital kompetens. Vilket är ett jättetydligt uppdrag i grundskolan och i gymnasieskolan och en vuxenutbildningens läroplan. Så det är ju genom kunskap om när vi ska använda, inte använda, och också att få till det här professionella, systematiska, undersökande klassrumsarbetet kring vad händer när jag använder teknik på det här sättet, vilken effekt får det, vilket lärande. Så jag tänker, för att hantera hela, inte bara samhällsdebatten, utan den förändring vi är i, så behöver alla nivåer och alla roller, vårdnadshavare, lärare, elever såklart, hela synkedjan, digital kompetens utifrån sitt uppdrag. Då blir det inte det här att man antingen eller det är svart eller vitt. Utan när vi lär, utforskar, tänker, tittar kritiskt och ansvarsfullt på det vi gör. Ja, men då blir det att vi gör rätt saker. Och här har ju professionen en viktig roll. Jag bara får en följdfråga där. Kan du förstå vårdnadshavare som tycker det här är jättetufft? Jag är ju vårdnadshavare självklart. På något sätt, så om vi ska få det här att bli en likvärdig medborgarkompetens, för även om man skulle vilja, så tror jag inte någon kommer hitta sladden till internet för att stänga av eller stoppa AI-utvecklingen. Så det är ju liksom ingen lösning att sticka huvudet i sanden. Men det vi behöver göra för att förstå och hjälpa vårdnadshavare, det är ju faktiskt att ta ansvar i grundskolan, som är det enda obligatoriska skolsystemet, och skapa strategin. Digital kompetens handlar ju lika väl att veta som elev eller vuxen när man inte ska använda eller negativa effekter. Så jag tänker att det blir ännu viktigare för att förstå och starta vårdnadshavare. Ja, precis. Så det kommer vi in på den nästa fråga som jag tänkte ställa. Du och Patricia Diaz och Sara Willemark har ju nyligen skrivit en bok tillsammans, Lära i en digitaliserad värld. Och då ville vi fråga dig, har ni några råd där kring hur man faktiskt ska tänka kring skärmtid? Alltså konkreta tips. Det första rådet är att inte prata om skärmtid. Vad vi gör med skärmen, eller bakom, eller under, eller över, beroende på vad man använder,
är ju det som avgör hur man ska hantera det. Så vi pratar inte om framtid i boken, däremot distraktioner. Och distraktioner finns ju allting vi gör, men det, vi har väldigt mycket konkreta råd just kring digital distraktion är ju det här. Träna eleverna i att använda digitala hjälpmedel. Det finns ju teknik som tar bort pop-up-bilder, reklam. Det finns teknik som hjälper en att ha fokus på läsning. Och där behöver man ju både bevisa, lära och använda den. Och också prata om de här utmaningarna som kommer med distraktion. Och ett sätt att ta till distraktion är ju också att lära sig studieteknik och hur man använder studieteknik med hjälp av de digitala resurser man använder. För det behöver ännu mer, alltså både kognitiva och handen och kunskaperna och anvaksna. Men om man skulle ge råd om termtid till vårdnadshavare, för det är nog nästan bara i media och vårdnadshavare som pratar termtid. Skolan är lite grann förbi det. Och det bästa är, det handlar inte om det, utan det handlar om det och med. Och vårdnadshavare är ju en sak då som vi behöver hjälpa, men också många lärare känner också en ganska så djup, inte frustration, men osäkerhet. Gör jag rätt? Vad gör jag rätt saker? Hur ska jag hantera det? Har jag tillräcklig kompetens? Och där blir ju det kollegiet, den kollegiala kompetensen, digitala kompetensen på skolan, jätteviktig. Att man väljer något område som man har sett. Och då ska det vara ett område som man har sett i sitt systematiska aktivitetsarbete. Någonting som man ser att ens elever behöver utveckla för sitt lärande. Och så applicerar man teknik för att förstärka det. Har man till exempel sett att vi behöver jobba mer språkutvecklande på våran skola. Ja, men hur kan man använda digitala resurser för det? Och så väljer man några få. Man prövar, man testar, man gör en analys, ser vad hände, hur ska vi skriva där, och så jobbar man ihop kollegor. Och i våra bok så varje kapitel avslutas med interaktionsfrågor och något man kan pröva ihop kollegor. Just för att få igång det här systematiska undersökandet där vi går från erfarenhet till vi prövar erfarenhet. För det är också en jätteviktig del i digital kompetens att faktiskt göra det som ger effekt och göra mindre av det som inte ger effekt. Mm. Om vi då tar en avslutande fråga här. Vad skulle vara ditt absolut viktigaste inlägg i samhällsdebatten idag då? Om du fick välja en sak. Då har jag ett mycket tydligt svar. Jag tänker att vi behöver sluta ha så mycket fokus bara på kommunikationsvetenskap. Vi behöver ha tvärprofessionell forskning, analys, och i det behöver vi ha en nationell differentieringsstrategi där forskare, experter, myndighetspersoner tillsammans har sagt, ja men hur ska vi lyckas med digitalisering, inte bara lärandet i klassrummet utan samhällsutmaningarna kring kompetensförsörjning, samhällsekonomi och allt det här som också är en del i en lands eller en organisationsdigitaliseringsresa. Så tvärprofessionell expertgrupp som tar fram en ny digitaliseringsstrategi. Så vill man veta mer om det här nu, och nu får du göra lite reklam här nu. Kan du berätta om din bok och var man hittar den och varför man ska köpa den? Boken finns på Liber och Alibis och övriga att köpa. Vi har också en Facebook-sida som heter Lära om en digitaliserad värld, där vi försöker dela lite Patrice Elias, Sara Willemark och jag saker som vi tror kan vara användbara för lärare. Så den kan man ju följa, så får man lite omvärldsspaning och lite hjälp på trögen. Och varför man ska köpa den har aldrig varit så viktigt som nu, för den här debatten som vi behöver ha, som ska vara nyanserad, det ska vara ett vuxet samtal. Boken bygger på skolans uppdrag och liksom tar del för del och är extremt konkret för lärare att jobba på det tillsammans med. Så det är någonting som man skulle kunna använda på en skola och jobba med gemensamt? Superbra! Det här blev lite kort och intensivt, och om ni har missat detta samtalet så finns det på vår sajt ggsweden.se, och där kan ni gå in och titta och lyssna. Om ni vill veta mer så kan man också kontakta dig. Absolut.
ja, LinkedIn, Facebook, ja, allt utom Twitter eller X. Stort tack Malin Brickman för att du tog dig tid i den här miljön och pratade med oss en stund. Varsågod på återstånd. Supertrevligt, det är så här.